Hej och välkomna till Kodsnack. Jag heter Fredrik, precis som vanligt. Men med mig har jag en helt ny röst. Känd som Pixel Hero i chatten, som man brukar säga. Hej! Hej! Ja, Pixel Hero är väl mitt, vad säger man? Det är mitt gamla gaming-slang som har liksom följt med mig. Och sen du vet, när man har valt ett namn på internet, då kan det vara svårt att ändra det liksom. Ja, men visst. Så det får stanna där. Om man har lyckats få det på några tjänster, så varför ändra på ett vinnande lag? Nej, men exakt. Så det. Men mitt riktiga namn är Pontus Nodge. Jag är 26 år, kommer från Stockholm, Tyresö. Och jobbar som frontendutvecklare på ett litet konsultbolag som heter Agero. Ungefär 40 personer då. Lagom stort. Ja, och jag har väl gjort det. Jag har varit på Agero i 2 år och jag har varit frontendutvecklare i ungefär 4 år. Trivs bra med det området? Ja, det är väl det liksom, jag vet inte. Men de första 2 åren var väl egentligen inte renodlat fronten. Det var mycket webbtekniker då. Så jag jobbar mycket med Adobe-produkter, till exempel InDesign. Och deras API för att till exempel skriva script i InDesign är då JavaScript. Så det var egentligen så jag kom i kontakt med det för första gången. Intressant väg in. Ja, nej, men det var lite annorlunda. Jag tror inte de flesta har väl inte hört talas om det. Men nej, jag hade inte. Där. Nej, men det kan jag tänka mig. Men det bolaget då var att det började som ett printbolag. Och sen då när saker digitaliseras, och man pratar mycket om så här omnichannel, kallar de det, att saker ska ut på flera kanaler och automatiseras och generera pdf till exempel. Det var en sån sak som gjorde mycket av. Men så på det jag blev det mycket liksom, det blev både fronten och de här InDesign-sakerna, men ganska spritt liksom. Ja, jag kan tro det. Men och sen också extensions då man kan skriva till Adobe-produkter. Jag är också skriven i JavaScript och HTML. Så det var ju också en väg jag kände att jag jobbade med webbtekniker. Men inte riktigt på webben. Man var i sin egen bubbla liksom. Ja, jag ville känna att jag ville mer ut på den riktiga webben. Ja, just det. Hur det där ute. Ja, absolut. Det är intressant. Det låter som att det kan bli en väldigt så här gradvis övergång. Jag ser framför att man börjar med typ ett InDesign-dokument. Och sen skriver man mer och mer kod tills det är en levande webbsida. I någon annan output. Ja, det är mycket, mycket känns att generera pdf till exempel, eller uppdatera priser i kataloger och sånt där. Så att priserna ligger bara som placeholders, och sen kommer det som XML-data. Så InDesign har också ett XML-API, man kan skriva allt som XML där. Och sen kan du säga då att du importerar XML, och samtidigt som du importerar den så kör du en XSLT-transformation på den här datan. Och mappar det till då liksom kolumner och rader och sånt i dokumentet. Aha, så då kan du generera hela katalogen? Ja, exakt. Och sen hjälper man till med JavaScript efteråt för att kanske veta om någonting är jämnt eller ojämnt, eller så ligger någon avskiljare eller en titel ska flyttas och sådär. Så mycket sånt, vad ska man säga, mangla data med JavaScript och XSLT. Och sen också rena extensions för att hjälpa till det här. Men jag känner kanske mer att jag vill ut i den, ja, med citattecken då, den riktiga webbvärlden, liksom att jobba med hemsidor. Så då sökte jag mig vidare helt enkelt och blev konsult och på. Där fick jag vara med fronten på fulltid helt enkelt. Och sen har jag gjort det sedan dess i 2 år nu ungefär. Ja, det är kul. Och det är React som gäller hela vägen, eller? Ja, jag började ju, vad ska man säga, mycket av det jag gjorde tidigare var att skriva i Angular 1. Så min introduktion till JavaScript egentligen var ju via Angular 1. Och det kan man ju säga vad man vill om. Det kanske inte är den bästa, men bästa sättet att lära sig JavaScript. Ja. Ja, det blir sin egen lilla värld kan jag tänka dig också, på ett annat sätt. Ja, nej, men exakt. Och det är det jag säger alltid till alla, men det kan uppskatta med React att visst, vi har JS6 och vi har liksom, men i slutändan, jag skriver ändå JavaScript, om jag ska loopa ut någonting, då använder jag JavaScript. Medan i Angular blir det ofta Angular-specifika problem, man ska säga så. Det var ganska opinionerat hur man gör saker, och när jag suttit på problem så var ofta att jag löste det på Angular-sättet och så vidare. Sen kanske jag var inte så bra på Angular. Det var liksom, jag blev inkastad och gjorde det och fick lära mig. Och då blir det lite som det blir. Ja, precis. Men sen kom ju Google också och sa att nej, Angular 1, det ska vi inte hålla på med längre. Och då blir man ju lite trött. Ja, när man är ny i programmering och är så här naiv på något sätt, då tänker man ju att det här Angular, det är det. Eller det kan vara vilket ramverk som helst eller vilken produkt eller vad som helst egentligen. Men när man är ny till något så tänker man att men det här är det bästa som finns. Det här kommer jag rädda världen med. Det här kommer jag hålla på med hela livet. Ja, men precis. Det här löser alla problemen. Ja, nej, men exakt. Och det är ju sällan så. Ja, verkligen. Och speciellt då i frontend-världen, som de flesta kanske vet, att det går ganska snabbt där om man kommer nya grejer. Och då insåg vi att det lite att
kanske bättre att försöka lägga fokus på att kunna JavaScript istället för att kunna ett ramverk eller något sånt där. Ja, ja men det är ju kul. För det är, jag har ju aldrig jobbat något med Angular. Men jag har ju fått lite den där känslan att ja, men man gör saker mer på Angular-vis än kanske JavaScript-vis. Och det är också en av sakerna som jag själv gillar med React. Att det känns väldigt, väldigt JavaScript ändå. Jag sitter inte och tänker att jag skriver React hela tiden. Utan jag tänker att jag skriver JavaScript och sen ibland har jag JSX för att liksom formatera. Eller ja, skapa min output. Men det är... Ja, exakt. Det är precis det jag tycker är trevligt med att säga. Och nu ska jag notera också. Jag pratar om Angular då 1 eller vad de kallar AngularJS. Inte den här Angular 2 eller 3, 4, 5. Nu, som det finns så många versioner. Typ. Ja, men... Vad kallar de det? Angular IO eller Angular 2 då? Den nya versionen som du har skrivit i TypeScript som jag tror är mer komponentbaserad och lite mer åt React-hållet kanske. Och den har inte jag använt, så jag vet inte riktigt. Men var det en svår övergång från gammal Angular till React? Jo, men det var väl allt som är nytt. Det är väl liksom, speciellt när man har inte programmerat så länge så är det upp nya saker. Det är väl kanske det man har svårt att göra när man inte har lika mycket erfarenhet av någonting. Att, det är sant. Och det är klart, då tänker jag att Angular säkert också gav, om det är mer opinionated så ger det väl kanske tydligare riktlinjer för hur man borde göra saker. React är mer så här, ja men här är vi-hantering, resten får du göra så, precis som du vill. Det kanske inte hjälper så mycket i det sammanhanget. Jag vet inte, tankesättet i, det var, eller för mig, jag tycker det var länge sedan jag gjorde Angular så jag kommer inte riktigt ihåg hur, jag kommer ihåg om man hade direktiv och man, men det som skiljer sig mycket är väl att man har templates och liksom en controller kanske som kommunicerar med varandra, medan React är liksom allting inbakat då, så att det är liksom själva vyn och state där tillsammans istället för att de ska kommunicera med varandra. Som Vue också då, som också har liksom template-språk och sen en mer en controller eller en komponent som pratar med den. Men och det är kanske det som skiljer sig med kanske Angular och React. Att React är mer ett bibliotek nästan, medan Angular var mer ett framework. Då. Och de knuffar inte på massa åsikter på hur man ska göra routing och hur du ska hantera statet. Men det finns ju nästan författade meningar om hur man kan göra det i React-community. Och det finns Redux och Mobx och React Router. Så det, har ju, det blir som ett eget ihopplock. Och det är väl på gott och ont. Jag kan tänka att många återuppfinner hjulet om och om igen när man sätter upp en router för första gången i React eller liksom Redux för första gången. Men ja, nej, men jag tycker fortfarande React har blivit, man kan inte säga att det blir en standard, men jag märker att det är väldigt poppis och det säljer också säljarna på mitt företag då, att nu är det många förfrågningar på React-utvecklare. För när jag började med för 2 år sedan så konsult så var det inte, precis som juniorkonsult så var det ganska svårt att hitta sådana uppdrag. Då var det mera Angular och ja, jQuery kanske lite mera sådana saker. Men nu då, 2 år senare så ser vi att de flesta förfrågningar vi får är just i React. Ja, just det. Det är där medvinden är. Ja. Ja, och det är, nu är det också poppis med att man ska ha designsystem också och återanvändbara komponenter och sånt. Så det är väl väldigt hett nu. Ja, just det. Och monorep också. Det är också väldigt... Jag trodde nästan den hade dragit förbi redan, men det kanske ja, kommer. Nej. Ja, jag vet inte. Nej. Ja, just det. Man får ta allt sådär med en nypa salt. Ja, just det. Det stod ju noterat här också. Funktionell programmering som ett komplement. Ja, men ja, exakt. Alltså jag, samtidigt som jag började med React så blev jag också in på det här med Redux. Vad är Redux? Liksom? Och så provade jag på det. Och eftersom jag kom från Angular, jag tror att jag har skrivit väldigt mycket dåliga saker i Angular som har blivit svårt att ändra på efteråt om man liksom, säger man, kladdar ihop liksom olika delar av systemet så det blir svårt att dra isär dem och ändra på dem. Och Redux för mig blir sådana sätt att det här sättet att programmera funkar för mig. Jag tycker det blir bättre resultat för mig. Och sen var det de som sa att men Redux det är liksom inspirerat av funktionell programmering. Och då tänkte jag, men vad är funktionell programmering? Ja, ingen precis. Aning. Det jag har lärt mig på högskolan är ytterst lite C och assembler och sen de mest Java. Man har kanske lärt sig de här klassiska lite objektorienterade Gang of Four-sakerna. Ja, just det. Dog Extends Animal och sen jobbas det därifrån. Men den så här funktionell programmering, det var ju helt nytt för mig då. Vad är det för någonting? Och då i samma veva tänkte jag också att jag har ju bara programmerat med, eller professionellt programmerat med dynamiska språk då, som till exempel JavaScript. Ja, just det. Och så tänkte jag att ja, men jag kanske kan lära mig något typat också. Ja. Så det uppenbara valet är att gå från JavaScript till Haskell då. Ja, precis. Du säger ju själv. Nej. Exakt. Nej, det är bra, maxa kontrasten. Ja, nej, men det är ganska kul att vara i två helt olika spektrum. Liksom. Mm.
Och jag vet att det finns många, jag sitter ju ganska fritt också, så det finns ju ganska många som skriver på ett, kan man säga, funktionellt sätt i JavaScript. Ja, men verkligen. Det känns ju också som att det är ganska så här, det är ganska bra push för att man ska göra så. Det känns som en, det börjar bli en sån best practice. Eller när, ja, och det, ja, men det, jag tror det, och det är väl någonting jag ser i, ska man säga nu, modernare språk som folk tycker är häftiga och nya, så kanske Rust och Swift och Kotlin och sånt, att de har många idéer från funktionella språk som de börjar introducera. Så även om inte språk är helt funktionellt, som Haskell är ganska extremt, det är ju det är vad man kallar purely functional också. Så det finns inga, man har inga sidoeffekter i språket och allting är hårt typat. Och ja, medan de här moderna språken som liksom kanske Swift då, eller Kotlin eller Rust är lite mera, ja, men du kan mutera saker och du får skriva funktioner som inte är pure. Just det. Som en liten escape hatch, som man kan säga. För det är ganska svårt att gå från JavaScript när man är van liksom att mutera allt till att, eller om man kommer från Java eller vad som helst, vilket, om man ska säga, också citattecken, mainstream språk liksom. Och men så Haskell har varit lite så här ett sidosvår för mig på fritiden, som jag har läst lite, gjort lite och bara experimenterat med. Och jag tycker det är många intressanta koncept också, som finns i andra funktionella språk. Det är också i de här halvfunktionella, halvobjektorienterade språken. Men jag fokuserar mycket på språk som har de här, som jag tycker är häftiga typsystemen. Då. Just man kan beskriva, hur du kan beskriva din applikation på typnivån istället för att göra det i kod nästan. Det tycker jag är häftigt. Mm. Och det jag håller på med nu är ju ett språk som heter ReasonML heter det. Som egentligen är en syntax till ett annat språk som heter OCaml. Mm. Som är det är ganska, inte jättekänt, men det har funnits i 20 år. Och jag vet att Facebook själva använder det ganska mycket internt för till exempel Flow, som är det typsystemet till JavaScript då, är skrivet i OCaml. Uh-huh. Och sen då det här språket som då utvecklas på Facebook. Eller, jag kan inte säga att det utvecklas på Facebook, men många som jobbar på Facebook jobbar med språket. Uh-huh. Och det är väl egentligen, man har tagit OCaml och sen har man ändrat syntaxen på det, så det är mer likt JavaScript. Så du har curly braces, så du har liksom objekt då, som de kallar records istället. Fast du har ett väldigt bra typsystem till det. Och väldigt bra interop då med JavaScript. Och sen kompileras det till JavaScript då, om man vill. Med en compiler som heter BuckleScript, som en person på Bloomberg hade utvecklat. Så de som jobbade med React och där med lite OCaml, som hittade den här BuckleScript-compilen. Och liksom, oj, det här är ju skitcoolt, då kan vi ta OCaml och göra JavaScript med det. Och sen så har de börjat utveckla en ny version av React då, i det här ReasonML-språket. Och, så det jag håller på med nu, jag ska faktiskt hålla ett talk om det ikväll på en meetup då, här i Stockholm. Oh, som en liten introduktion. Det är ju snabba ryck så. Ja, men jag tycker det är väl något jag har, jag har satt upp det som ett, vad ska man säga, personligt mål i år kanske. Det är ju sån här, ska man säga, läser ganska mycket på internet och försöker hitta så här coola nya saker. Och, men på senare tid har jag tänkt att det är ganska tråkigt om man bara läser saker och inte gör någonting. Mm. Jag kan komma och läsa någonting och så kan jag liksom vara, ibland känns det nästan som att man blir en papegoja av det man har läst andra personer sagt. Det ligger något i det. Ja, men, ja, nej, men, och då har jag tänkt att jag vill bli bättre att prata inför folk och prata med folk om de här sakerna jag tycker är intressanta. Och då säger jag att jag säger att jag gör ett talk om det här, som en introduktion. Och på något sätt tvingar jag mig själv att lära mig det. Mm. Och sen berätta för andra. Och det var ett väldigt roligt sätt att träffa folk som har samma intressen. Och lära andra. Och samtidigt utveckla mig själv. Så det är en väldigt positiv upplevelse. Även om det är ganska jobbigt. Liksom. Men... ja, det kan jag tänka mig. Det är svårt att... det känns som en sån här svår ribba att ta sig över. Att bara... för jag kan också tänka så här, att det vore ju jättebra att göra lite oftare. Så här. Prata om saker för att lära sig dem. Och så där. Men att ta steget och sätta det i någon slags system, det är ju häftigt. Ja, för jag blev jättepositivt överraskad när jag gick till den här meetupen första gången. Mm. Och jag hade kollat lite på det här ReasonML tidigare, så jag och gjort Haskell. Och de har typer som är väldigt lika varandra, så man kan liksom applicera saker från Haskell i det där språket och vice versa, när man säger. Mm. Och då sa han som höll biten, du borde hålla talk, du kan ju saker, liksom. Kom hit och ha talk. Och då var det så här, oj, ska jag? Eller, oh, det... men det är säkert bra. Jag vill ju göra det, jag vet ju det. Det är bara att jag inte har vågat. Ja. Ja. Och det är väl lite samma sak som att vara här i en podcast. Liksom. Jag har aldrig varit med i en podcast tidigare. Och jag är inte
jag ska inte säga att jag är liksom superbekväm och bara, ah, det här är helt naturligt liksom. Nej, det är inget jag samma sak där att ja, men, prata inför folk om sina tankar och idéer. Men det är ju enda sättet att träffa folk som har liksom samma intressen och dela med sig. Det är faktiskt att berätta om det. Ja, men det är ju det är sant. Och då, jag menar, skulle man faktiskt, skulle det vara något som visar att man inte kan som man trodde, så får man ju veta det också, vilket ju också är bra. Ja, och ingen är ju där för att liksom smutskasta en. Alla är där för att de vill bli bättre på någonting och lära andra och lära sig. Så att, och det är så man lär sig saker, genom att göra fel. Ja, men precis. Och det tror jag generellt i kanske vår bransch, att man, du säger att man ska göra fel, men man måste liksom kunna tolerera att folk gör fel. Och när någon gör fel så måste man liksom, det ska vara ett tillfälle för att lära någon något, inte för att liksom. Nej, men exakt, fel. Exakt, det känns som att ja, antingen ska man inte prata om att göra fel alls, eller så ska man, ska vi börja ändra uttrycket göra fel till någonting som är positivt eller neutralt, som beror på sammanhanget. För det är ju så mycket man lär sig av att göra. Alltså, göra saker som inte blir som man hade tänkt sig. Det är det man lär sig på. För då händer någonting. Ja, min förväntan är annorlunda. Eller, ja, det här blir annorlunda än jag väntade mig. Vad beror det på? Det är då man lär sig någonting. Och jag menar, kallar man det för att göra fel, så är det ju oftast något väldigt bra att göra fel. Ja, absolut. Och det är ju, alltså om man, Nu tror jag inte det inträffar, men om man är en person som bara gör rätt hela tiden, då kommer man ju väldigt förvånad när man väl gör fel. Och då, man måste ju lära sig hantera det också. Ja, men visst, visst. Liksom, det, jag menar, jag kan webpack ganska bra liksom. Mm. Men jag kan inte webpack för att jag bara har gjort det. Det är för att jag liksom, vissa så här, fredagkvällar har jag suttit liksom i sängen klockan typ 12 och suttit med en webpack-config för att försöka liksom banka huvudet i det och förstå vad fan är det som händer. Mm. Liksom. Så att man, det är inte så att jag kommer till det här tåket och bara kan allt. Det är att jag har ju kämpat för det och försökt lära mig. Och det gör ju alla. Ja, men sen visst. Om man ser det eller inte, det är en annan sak. Precis, precis. Men kör du något speciellt? Eller, ja. Alltså, jag tänker så här. Du har sagt till någon rakt ut så här, men det här kan jag hålla ett tåk om. Och sen så vet du att det är en sån här grej som, ja, men det här vill jag göra för att lära mig det här bättre. Så här. Hur påverkar det dina förberedelser, om man säger så? Ja, jag satt ju nu här 5 minuter innan. Kolla podcasten och liksom skrev klart mina slides och tänkte, det här tycker jag är ett bra upplägg. Mm. Och sen vet inte jag om jag är bra på att göra slides. Jag har väl ganska mycket kod i mina slides, för det är sättet jag kommunicerar saker, att visa kod. Nästan att liksom, visa exempel. Jag tycker exempel är ganska bra för att illustrera en poäng, liksom, hur saker fungerar. Ja, men precis. Och sen också brukar jag, det jag märkt att jag tycker vi är ganska bra att prata om saker liksom när man, om man kan det. Det är inte det handlar om, att man får ju försöka ta tag i det och lära sig det man ska prata om. Sen kommer det ganska naturligt för mig att prata om det. Men det är väl också viktigt att hitta något naturligt flöde, hur man introducerar koncept och i vilken ordning, så att det liksom början och slut hänger ihop som en röd tråd. Så om jag är med A och sen B och sen C, då när jag förstår de tre koncepten, då kommer det vara extremt mycket lättare att förstå. Ja, men så det är också viktigt i vilken ordning man introducerar koncept till personen. Det tror jag är något som är viktigt. Mm. Ja, men precis. Och sen förberedelse, det är väl bara att, vad ska man säga, bara gör det. Gör slides. Jag brukar skriva lite kod också och testa med och liksom leka med språket och prova på konstiga saker och se vad som händer för att förstå lite liksom, inte edge cases, men så lite specialfall. Mm. Om man kommer från React i JavaScript till React i ReasonML, då är det väldigt, det är typsystem. Och liksom returvärde från renderfunktionen måste vara en viss typ. Ja, det är väldigt, det känns ganska inlåst i början. Men det är, saker känns ju inlåst för att man inte förstår hur det ska fungera. Helt enkelt. Ja, men exakt. Och då får man brottas lite med. Man är ju inte jättevan att ha en sån här compiler som säger åt en att det där måste vara den typen och det ska vara så. Nej, man men brottas exakt. Lite med den. Ja, men exakt. Det är svårt det där också. När man är riktigt ny så vet man ju inte riktigt, alltså, vad är det ens jag ser här? Eller vad är det jag ska fråga efter för att hitta svaret? Jag känner inte ens igen begreppen än så länge. Nej, det är sant. Man måste ju veta vad man ska leta efter också. Ja, och det är ju en utmaning i sig, tycker jag. Ja. Åtminstone. Det,
Det är klart, men den kanske man ska ha kommit över innan man börjar göra presentationen, eller? Ja. Eller spara en del tid. För mig är det att tacka ja till sådana här presentationer, det har verkligen varit så här, det taggar mig lite. För att om jag gör någonting för mig själv, då kan jag liksom, för mig själv, då är det okej att ge upp ibland när jag gör någonting för skojs skull. Men om jag säger att jag ska presentera det här för massa människor, då känner jag, shit, jag får inte göra dem besvikna liksom, nu ska jag visa det här. Ja, men visst. Så det, och det påverkar ju verkligen tankesättet också. Jag har ju, som jag tror har framgått, inte gjort det här upplägget så ofta. Men varje gång jag håller presentationer så märker jag ju, så fort man tänker sig att man ska säga det här högt och förklara hela flödet för någonting, så dyker det upp helt andra frågor än de man har när man sitter och skriver kod. Det är så här, jo men jag vet ungefär varför man skriver så här, men varför är det egentligen? Det är lite som när den skillnaden när man sitter och kodar en lösning själv. Och så, ja men det här funkar ju tillräckligt bra. Det hade varit snyggt om den här knappen hade lekt lite annorlunda och den här funktionen hade varit lite renare och snyggare. Men är det bara jag själv, så kanske jag struntar i det och liksom nöjer mig där. Men om någon annan sen tittar på det där och säger, ja men knapparna borde ligga rakt och sen så den där funktionen är ju, den här loopar ju 1000 gånger för mycket, fixa det. Då blir det en annan sak. Lite samma grej kan jag känna att det är med att jag ska presentera det här. Men då måste jag ju faktiskt verifiera mina egna antaganden, eller vad man ska säga. Ja, för att det är att presentera någonting muntligt eller om det är kod, det är egentligen bara olika, vad ska man säga, medium för att berätta någonting man har gjort. Ja, men eller hur? Det är inte samma sak att berätta det för mig själv eller berätta för någon annan. Det blir ganska stor skillnad. Mm. För när jag berättar saker för mig själv, då gör jag en massa antaganden om vad jag redan kan och baserar hur jag berättar det på vad jag själv kan. Och du kan inte anta att de du berättar eller visar kod för eller kan samma saker. Så då får man nästan försöka ta ett steg tillbaka och, vad ska man säga, det är ganska viktigt att förstå liksom grundkoncepten i saker. Jag tror det är, speciellt om jag säger det här, som jag sa tidigare, att jag hoppar in och lärde mig JavaScript via Angular 1. Det är kanske ett typexempel på när man inte förstår grundkoncepten i JavaScript. Och det, jag tycker det är samma sak med presentation. Det är därför jag har hållit sådana här, jag har hållit, vad är nu, 4 presentationer. Så det är ju inte så att jag är rutinerad direkt. Men ja, det jämfört med många i alla fall. Roligt. Jo, men det är det absolut. Men många av dem har varit sån här an introduction to X eller Y liksom. Och jag har försökt hålla mig där nu för att jag gör inget komplext. Men det tvingar mig också att ta ett steg tillbaka och liksom, okay, förstår jag verkligen vad jag gör? Eller skriver jag bara det här för att det är det jag är van att skriva? Det vet man själv när man börjar med ett tomt dokument. Alltså, hur skriver jag första raden? Och jag brukar alltid copy-pasta den här konstruktorn eller den här importen eller den här klassen eller vad det nu är. Bara, det är så jag alltid gör. Ja, men visst. Men det är så himla lätt att hamna där. Det har jag tänkt på många gånger. Speciellt när jag har suttit med Java, men fortfarande med JavaScript och React också. Så ibland är ribban av någon anledning så extremt hög för att skapa en ny tom fil. Det fascinerar mig lite grann. Och det är ju något i mitt eget huvud. Jag har lyckats jobba ner det lite grann. Men det finns ändå där på något sätt. Det är också en mycket liten variant av oskrivna bladet. Där. Ah, hur gör man egentligen? Så här, ah, tänk om jag gör fel när jag ska skriva mitt nya objekt. Ah, men du, det kanske ordnar sig. Ja. Nej, men jag gjorde det senast i förrgår. Jag skulle börja med en helt ny React-komponent. Mm. Och så skriver vi skriver allting i TypeScript. Då. Mm. Och så ska jag börja där. Och så bara, men hallå, det ska ju vara en klass, det ska ju inte vara konst när vi gör en stateful component. Och sen ska den vara typad, kom props eller state först då i typningen. Och så, här, liksom. Och så får jag gå in och öppna en annan komponent jag gjort och kolla där. Och så copy-paste jag in det och så bara, ja. Det här, det är inte det som är kanske att skriva själva koden, men det är lätt att glömma det här grundläggande. Liksom. Ja, men exakt. Vad är en komponent? Exakt, och det så här, har man inte skapat ett helt nytt projekt på länge, så jag också där, men vad är det egentligen för teknikstapel jag bygger mitt React-projekt på? Vad är det egentligen för saker jag har under till här som jag bara inte låtsas om att de ens finns till vardags? Så jag håller på att ladda om mina sidor och bygger om och noterar ändringar och överhuvudtaget får React igång på HTML-sidan jag tittar på. Det finns ju så väldigt mycket sånt som man ändå tjänar på att vara medveten om, speciellt när något går sönder. Ja, absolut. Och det har varit, vad säger man, jag har försökt pusha lite för mig själv och för andra, liksom att man förstår, ska man säga, underliggande teknologi. Man behöver inte kunna allt, men om någonting går fel i webpackbygget, då vill jag kunna gå in där och se, okej, men det var anledningen X eller Y. Eller om
man har ju ofta någon form av webpack och sen Babel som transpilerar, ja, och man har en dev-server. Det är väldigt mycket runt om själva koden, speciellt ja, det är det. I fronten. Eller det är väl det jag har erfarenhet av, jag vet inte hur det är i alla andra språk, men det känns som det är väldigt mycket runt om. Och det är väl det man hör när folk liksom rantar lite om modern fronten. Att, ja, men det är ju det. Det är så våldsamt mycket grejer. Jag menar, om vi jämför, vi har ju mycket mer sån infrastruktur runt våran JavaScript-kod här på TimeEdit än vi har runt våran C++-kod. Man kan ju tycka att det skulle vara tvärtom. Det här är närmare hårdvaran, det här är mer det komplexa saker. Det är mycket infrastruktur, men nej, det är det egentligen inte. Det är några byggskript och de körs när man ska kompilera. Men JavaScript är så här en hel stapel av ångmaskiner som driver varandra. Ja. Det är lustigt. Ja. Men JavaScript, det är lite speciellt, ska man säga. Vi måste ju skeppa ut källkoden till användarna varje gång, så det blir lite speciellt, om man kan säga. Det skiljer sig från att om man har någonting installerat någonstans så det finns där liksom redo. Vi måste ju varje gång man går in på nu såklart cache och grejer och bla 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 allt det där, men liksom att, och då, det är ju en svår uppgift att liksom så här dead code elimination, om man kallar det, om man ska codesplitta. Och för mig känns det som att jag har gått lite full cirkel i internet när det kommer till fronten, för att internet i början var att vi laddade dokument och sen var det hyperlänkar där, och klickade man där så laddade man ett nytt dokument. Just det. Och sen kom de på att nej, men nu stannar vi på samma dokument och så uppdaterar vi bara det dynamiskt. Så vi har den här single page-applikationen då. Yep. Men nu har vi kommit tillbaka till att nu ska vi göra som en single page-applikation. Men när vi kanske byter rutt, då ska vi dynamiskt ladda den komponenten. Så att man ger bara användaren det de behöver, samtidigt som de navigerar den här single page-applikationen då. Och i min värld känns det som att då har vi gått liksom full cirkel. Att det börjar med att man laddar allt eftersom, när det behövs. Och sen kom single page-application, så att man laddar allt direkt. Och nu har vi ju en mellanting att du laddar liksom startsidan, och sen när du går till den andra sidan, då inom single page applicationen ber du om den sidan. Ja, och så du är fortfarande kvar i samma liksom dokumenten. Om man kan säga. Det. Så det känns som vi är tillbaka där vi börjar nästan, bara på andra sätt att göra det. Faktiskt, vi har bara bytt, vad ska man säga, vad heter det? Granularitetsnivå eller detaljnivå. Ja. Surfar du runt inne på sidan som du gjorde mellan sidorna förut. Det är intressant. Och det, jag tycker det är ganska roligt. Mm. Men jag hoppar tillbaka i tanken till funktionell programmering och Haskell och de här andra hobbygrejerna. Känner du att det har det förändrat mycket hur du skriver eller vill skriva din JavaScript-kod på jobbet sådär? Jo, det har det väl. Jag tror framförallt att jag har gjort min kod. Jag försöker, vad ska man säga, göra den simplare, om man kan säga det. Mm. Det finns ett jättebra, att prata av Rich Hickey som heter Simplicity Matters. Det får vi länka till. Jag pratar om vad som är simpelt. Liksom. Mm. Alltså man skiljer på simpel och easy. Där liksom något som är easy, det är någonting som är, man är liksom, har jobbat med tidigare och man känner igen. Men det behöver inte vara simpelt bara för det är lätt. Något som är simpelt är liksom, något som är simpelt är något som är objektivt simpelt. Mm. Det finns inte många variabler, det finns inte, nej, det är inte, nej, precis, state och så vidare. Och det kanske det är funktionell programmering promota lite på något sätt. Bara det här konceptet att skriva, jag vet inte hur man uttrycker det ens på svenska, men pure functions. Ja, just det. En funktion som, den beror bara på dess invärde och den muterar inget liksom globalt state utanför i en sidoeffekt. Ja, men exakt. Så vi tänker som en matematisk funktion, f av x är lika med x. Den beror ju bara på x-invärdet och så får du tillbaka värdet. Du skickar det in liksom. Mm. Och bara att försöka dela upp sin applikation i mer sådana små funktioner som gör, som fungerar så, tror jag gör saker simplare. Ja, men och det är inte bara liksom funktionell programmering, det är väl också i som objektorienterad programmering börjar man säga också, att det är liksom immutability är bra, och det här med composition over inheritance och liksom att, så det behöver inte betyda bara att det är funktionellt liksom. Nej, precis. Jag tror de koncepten, man kan applicera dem överallt. Ja, men precis, och man har alltid en del utdelning av dem. De kanske inte ser ut på exakt samma sätt på alla ställen, men man kan ändå ha nytta av att tänka så. Ja. Jag tänkte, liksom simpel och, vad sa vi nu då? Simpel och easy, var det så? Ja, exakt. Mm. Att easy är någonting, det är något som är familjärt liksom. Ja, men precis. Det är easy för att jag är van att använda det här verktyget, eller det är så jag har gjort det. Ja, man men kanske precis. Inte förstår att egentligen är det, om du introducerar det konceptet för en annan person då, tycker de att det är easy då? Ja, men precis. Och det är inte easy, då är det förmodligen för att det är väldigt komplext. Ja. Ja, men jag tänker det är väl mycket, jag börjar tänka på att simpla saker är väl så här, map och reduce och sådana saker, de typerna av funktioner, de får man väl räkna som simpel, men första gången man ser något sånt
så är det inte nödvändigtvis easy. Nej, exakt. Det är väl sån typ exempel som folk försöker pusha lite kring min JavaScript. Så här. Map, filter, reduce. Det är bra funktioner. Ja, det är funktioner på arrayer som är, man kallar en higher order function. Mm. En funktion så tar en annan funktion som argument. Precis. Och den gör någonting på en array då. Och istället för att den ändrar den nuvarande arrayen du skickade in, så ger den en ny kopia av den arrayen. Så att du skickar in någonting och får tillbaka, så då har du två arrayer. Men, och det är ju koncept som inte riktigt funkat liksom tidigare i programmeringen. Det här med att man ska, istället för att du ska mutera någonting och ha kvar samma objekt, så spottar du ut ett nytt objekt eller en ny array. Men nu har vi har mycket plats i våra datorer, vi har mycket minne, vi har mycket liksom, hårdvaran klarar av det. Och det är få saker som har växt så mycket som hårdvara och liksom mjukvara de senaste åren. Precis. Och han tar upp det i sitt prat, att säger det så här, min dator har blivit 10 miljoner gånger snabbare, men vi programmerar fortfarande utifrån samma förutsättningar som vi gjorde tidigare. Mm. Tänk om din bil hade blivit 10 miljoner gånger snabbare eller större. Hade du kört bil med samma förutsättningar då? Ja, det hade jag ju antagligen. Men nej, det känns inte så. Nej. Ja. Jag märker ju att det har påverkat mig också. För det finns ju en del just i immutability och sånt där. Och att... Det finns ju några stycken så här standardfunktioner i JavaScript som inte returnerar en kopia. Och ju längre tiden går, desto oftare överraskar de mig med, för att saker inte alls går som jag väntar mig. För att nu har jag börjat vänta mig att, ja, men det är klart att jag får tillbaka en kopia som har förändrats, eller som är förändrad jämfört med originalet på det här viset. Men jaha, den här ändrade faktiskt arrayen på stället. Så kan man ju inte ha det. Det är en sån klassiker som jag... Alltså... Måste googla varje gång, så här, string, splice eller slice. Ja, just det. Det är någon muterar och någon returnerar en ny string. Oh, jäklar, jag kollar upp dem varje gång också. Men det är väl liksom exempel, det är kanske inte så familjärt, för man gör inte så ofta. Men det är ett ganska simpelt koncept ändå, liksom att skicka in en string, kapa någonting och så får man tillbaka den. Ja, men exakt. Ja. Det blir lite svårt att få omgivningen. Man måste googla det varje gång. Ja, precis. Det är säkrast. Man kanske skulle få lite mer hjälp av sitt ID egentligen. Det har absolut påverkat mig. Och jag försöker väl, ska säga för några år sedan. Eller, jag är ju fortfarande liksom ung och naiv och sådär. Men jag är väl inte lika ung och inte lika naiv som jag var för 2 år sedan kanske. Nej, precis. Det är väl, får man hoppas att jag liksom utvecklas. Och, men att jag försöker liksom lära folk lite de här koncepten. Att... För där jag jobbar nu så finns det väldigt många äldre personer som har erfarenhet från kanske Java och till och med COBOL och sånt som liksom kommer in och nu gör JavaScript. Och när man ska förklara den liksom reduce-funktionen eller filter, så här, det är väldigt icke-familjärt för dem. Liksom. Det ser man där, men jag försöker ändå liksom att jag tror det är simplare, jag tror det är ett bättre sätt att programmera i många tillfällen. Det får man också se som ett liksom tillfälle. Ja, lära tillfälle. Ja. Ja, men visst. Och då återigen så har man ju verkligen... Då får man ju lära sig det ännu bättre själv. För att om jag ska förklara map och reduce på rätt sätt, då vill det ju till att jag faktiskt har greppat vad som händer. Ja. Och inte bara tänka att det här är en for loop som ser lite kortare ut att skriva i koden. Ja. Funkar. Nej, men absolut. Jag tycker det är kul också. Det är kul att... lära folk. Det är kul att se andra bli glada. Liksom. Det är som man, det är någon liksom gemenskap. Jag håller de här talksen eller var här och pratar. Liksom, att jag vill träffa folk som är intresserade av samma saker och, liksom, och lära mig själv. Och, ja, men exakt. Bara positivt. Precis. Det finns så mycket att lära sig och höra där ute. Och höra hur andra tänker på samma problem som man själv har och sådana saker också. Ja. Det är superintressant. Sen, det är också märkt att man måste ju också... För jag vill kanske vara lite för pushy med sådant ibland. Och man måste ju ta det lugnt också. Man kan inte bara gå till någon och säga att jag har rätt och du har fel. För att ofta ser det ju inte så. Liksom, att... Men det är också därför jag tycker det är intressant. För då vill jag verkligen lära mig det här. För att kunna liksom, istället för att säga att... Jag tror det är bättre att säga... Man ska inte säga att ditt sätt att göra någonting är dåligt. Så det blir alltså generellt i livet. Liksom. Sättet du gör den här saken på, det är dåligt. Man kanske kan förklara att jag gör på det här sättet, det här tycker jag är bra. Liksom, vad tycker du när man har förklarat det? Så man ska, det viktiga är att förstå, eller få folk att förstå varför. Liksom. Om man bara går in liksom aggressivt och säger, hörru, du är fel, du ska göra det på det här sättet. Det är ju inte konstruktivt. Liksom. Nej, men precis. Precis. Jag menar, chansen finns ju att de andra personerna gör som de gör av en
av en anledning också. Det finns ju förmodligen något jag kan lära mig om varför de inte gör som jag också. Sen är det en annan sak om jag tycker att jag ska ta efter deras sätt att göra det. Eller... Men det finns ju antagligen någonting jag kan öka min egen förståelse på där också. Ja, absolut. Att jag utgår inte från att allt jag säger är rätt och att alla ska lära sig funktionell programmering och det är så vi liksom kommer rädda världen. Nej. Eller whatever. Men just nu tror jag det är väldigt bra och det har funkat väldigt bra för mig. Och man behöver inte göra till som den extrem som vissa gör, men bara så här små koncept som man kan applicera så generellt i programmering. Mm. Sådana saker tror jag är väldigt bra att lära sig. Jag undrar ju om det kommer att bli så om några år att vi alla börjar återupptäcka någonting från objektorienterad programmering som vi har så här, glömt bort på vägen eller något och kommer på att ja, men den här aspekten av objektorientering är ju fantastiskt bra för våra applikationer nu. Ja, det kan mycket väl göra. Alla kommer på att ja, men arv, det var liksom det. Ja, det var grejen. Framförallt multipla arv och sånt. Det är ju svårt att föreställa sig just nu. Ja. Men alltså, pendlar brukar ju svänga fram och tillbaka. Så. Ja, det är extremt svårt att... Jag pratar med det med några vänner. Så här, hur tror vi liksom att om jag tänker på datorspel. Mm. Tänker idag med VR och så här, vi tycker det är häftigt. Och tänker så här, vad kommer VR ha för, vad tror du VR kommer ha för upplösning om så här 30 år? Oh. Då är man så här, ja, men sen kommer vi ens ha VR? Kommer upplösningen ens vara ett koncept? Kommer det gå liksom inte att tänka sig? När man ser på alla så här äldre filmer som försöker liksom, en äldre film som ska liksom vara så här 2010. Mm. Och så sitter man och kollar på den och bara skrattar. Och bara, ja, men precis. Vad dumma i huvudet de gjorde det här. Men man förstår att vi sitter ju i exakt samma sits. Det är ingen som kan tänka sig hur programmeringen kommer att se ut om 30 år. Nej. Nej, jag bara tänker, alltså, nej, men så här headset och sånt, det är ändå, visst, det är ju någon slags steg upp från skärmar kanske, men det är ändå ett steg bort onödigt ifrån att bara skicka allting direkt på synnerven eller något. Då är man ju, de har ju skakat av sig där med upplösning på ett helt annat sätt, känns det som. Ja, ja, det nästa steg är liksom HoloLensen och sånt, att då är det inget ens någon, då är det lens, det är liksom ens egen lins. Ja, men precis. Och det är ändå ett steg bort ifrån dem. Sen ska man skippa linsen helt och hållet också. Ja, exakt. Det var allt där. Ja, är mitt PSVR-headset la av häromdagen, så jag är lite ledsen. Ska jag försöka reklamera det. jag tror att det är gammal teknik. Jag tror att det är HDMI:s fel. Ja, okej. Okay. Ja, det är... Och sen att reklamera, sånt är jag dålig på. Att, vad säger man, utnyttja min rätt som konsument. Ja, men precis. För jag tänkte så här, ja, det har ju gått mer än ett år. Det är väl ingen mening. Och sen så säger jag, nej men vänta, du har ju faktiskt 3 år på dig att reklamera om det är ett fel från början. Och det är bara att gå iväg till butiken när man köpte det, så är det de som sköter resten. Så här, ja, just det. Det är ju faktiskt så. Okay. Det är ändå något, det är ändå lite jobbigt liksom. Mm, ja, men det tar emot. Ja. På något sätt. Men, ja. Nej, men det är bra om man ska... jag tycker det är väl en sån sak som kan irritera mig, det här med, vad säger man, right to repair. Alltså att vi, jag tror att vi generellt, jag också, är ganska dålig på liksom att om något går sönder liksom. Det är många företag som pushar liksom, då ska man köpa liksom en ny sån. Man ska inte laga det, man ska liksom, och det... Nej, men precis. Det är väl det... generations liksom. Jag tror min farfar, han skulle aldrig säga så liksom, eller min farmor eller min mamma liksom, om jag får ett stort hål i byxorna, då kan de sy ihop det. Ja, liksom. Men precis. Ja, då är det så här, men, åh, nu måste jag köpa nya jeans. Vad gör precis, det är inget att göra. Eller det känns inte värt det. Eller, nej, det är sant. Det är väl mycket vad man har gått igenom och gjort. Så här. Ja, men vi har alltid kunnat köpa. Om vi verkligen har behövt köpa på nya byxor så har vi kunnat göra det. Men lära sig att sy ihop ett par byxor, det är ett mycket större projekt i stunden. Och sen alla prylar blir så mycket mer hopbyggda också. Jag vet inte om vi har lite så, undrar om vi har samma mentalitet när det gäller kod också. Ja, det jag tycker är lite, det är väl ironiskt på något sätt, för vi, när man skriver kod, man är liksom van att skapa saker från grunden och reparera det och göra om och sånt, men liksom av de här sakerna, datorer eller kläder, så då är det helt tvärtom. Ja, men precis, datorerna är solida block av aluminium och klister eller någonting sånt där. Ja. Det går inte att göra någonting. Ja, det är ju svårt också, men jag blir lite om man ska prata liksom om datorer och laptops, det blir jag lite känns lite arg. Ja, nej, men det är det väl. Men jag har ju en MacBook nu, som är den MacBooken innan det här nya tangentbordet, touchbaren. Ja, just det. Och den tycker jag är fantastisk liksom. Mm.
Det är men någon gång i framtiden så måste jag ha en ny laptop. Ja, precis. Vad ska hända då? Är det fortfarande att det kommer damm ur tangentbordet så det blir trasigt? Eller kostar de 80 000 då? Eller liksom bara... Ja, ja, man undrar ju. Sen, det är svårt att tänka sig att det skulle svänga om också. Jag undrar om det kommer... I och för sig. Alltså, det kan, någon gång kanske det blir inne med reparerbara prylar igen. Men det känns ju ganska avlägset nu. Det är ju ingen just som... nu känns det helt. Ja. Apple själva har precis infört någon så här att man, jag vet inte, nu är inte det här, ni får inte ta det här som fakta, men att man måste vara, de skulle införa någon form av hårdvara eller mjukvara, liksom blockering om man inte är så här, authorized liksom, dealer av Apple-produkter för att reparera dem. Så då kommer liksom datorn låsa sig om man inte har använt den här koden eller vad det är för att säga att det är lagat. Och sånt får ju mig liksom att mitt blod att koka. Ja, det känns ju verkligen som fel sätt att lösa fel problem eller någonting. Ja. Det är liksom bara fel hela vägen. Speciellt, och sen så är det också när de står på scen och säger att ja, men våra produkter ska hålla länge och sånt där. Då tycker man att kanske reparerbarhet och att folk utanför Apple har en chans att fixa dem kanske också skulle vara naturliga steg på vägen. Ja. Men, ja. Sen andra sidan, man skriver väl upp sig på det när man, det finns säkert liksom alla de här license agreements som är 400 sidor långa som man liksom har sånt. Men det är fortfarande liksom, jag tycker det är fult. Det är absurt. Ja. Ja. Ja, så nej, nästa dator, då är jag så här liksom, okej, Windows använder jag för att spela. Mm. Det fungerar jättebra där. Men liksom, programmeringen har väldigt valt med liksom terminalen. Och ja. Jag är sadist, jag använder Vim och sådana grejer som jag... Men om nya mackarna är sådär, så då får jag väl prova på Linux. Men kan man använda wifi med Linux? Och liksom, ja. Ja, men det funkar nog rätt mycket bättre än det gjorde förr i tiden. Ja, jo, men absolut. Så att det... Jag provade det hemma själv också i en VirtualBox. Men... Ja, utmaningen är väl att hitta datorhårdvaran man trivs bra med. Ja. Men det kan ju vara ett rätt kul projekt i sig, kan jag tänka. Jag menar, för så fort man går utanför Apple-världen så finns det ju ganska mycket att välja på. Så att man borde ju kunna hitta något man trivs med. Ja, jag har ju mycket positivt om som Microsofts nya Surface, Lenovo och de här Dell XPS. Ja, just det, just det. Men MacBookens touchpad, den för mig är den svår att ge upp för den. Är väldigt, den är väldigt bra. Ja, den är ju, ja. Det är vad man vill om Apple, men touchpaden. Den kan de, verkligen. Ja. Ja, nej, ja. Det är viktigt med prylar som man trivs med att använda. Så. Ja, lite en sån här sido-rant, man kan säga. Ja, ja, men... Det är väl också en liten rant när man är konsult. Det är väl också att där jag är nu, då är jag tvingad att använda liksom Windows 7 på en... Ja, inte min egna dator. Och då blir jag lite så här obekväm, eller man ska säga. Ja, jag vet inte hur jag skulle... Ja. Jag skulle nog känna mig... Ja, obekväm är ett väldigt snällt sätt att säga hur jag skulle känna mig i det läget. Ja, jo. Och liksom att... Jag vet inte. Speciellt när man skriver liksom, om man skriver frontend-kod, det enda man behöver är en textredigerare för att skriva JavaScript och sen access till versionshantering. Ja, men så är det ju. Sen, ja. Ja, just det. Men det är så det är. Men det betyder, ja, men då har du datorn dikterad. Då är det ju i princip, då blir du tvungen att använda kanske helt andra verktyg också nästan hela vägen. Ja, så det var nu så fick vi fått Windows 10. Mm. Och då tänkte jag, ja men vad bra, då kan jag installera Ubuntu liksom, och så kan jag få den här liksom, package manager och installera Vim eller Neo Vim eller använder och redskapet till dem och plugga in så allting och bara få det automatiserad. Men då är ju hela Windows-storen blockerad. Så att då... Det var så nära liksom. Ja, det var så nära. Jag fick Windows 10 utan det jag ville ha ifrån Windows 10 liksom. Ja, det är Windows 10 utan fördelarna. Ja. Men jag använder VS Code och den är... Jag tycker VS Code är riktigt bra, men varje gång jag sitter i den så att jag använder den och så försöker jag göra det till de inställningar jag har i Vim och det går liksom inte riktigt. Och då blir jag lite så här, jag sitter jag här och... Ja. Ja, jag vet att jag har något här borta som jag trivs ännu bättre med. Ja. Kunde jag inte bara få använda det? Ja. Men det värsta med sådana här problem är att även om man är missnöjd så kan man ju fortfarande producera. Och det är på något sätt, når inte riktigt fram, för det är ju inte sånt som... blockerar att man är produktiv. Nej, det kanske påverkar det lite, men det är inte så att bara, jag kan inte jobba. Nej, just det. Jag är lite mer missnöjd hela tiden, men jag får ju sakerna gjorda. För det vill jag ju ändå. Det är faktiskt mitt jobb. Det är det här jag är här för. Ja. Så det är klart jag gör mitt jobb, men
Jag skulle vara så mycket gladare om jag bara kunde använda de här verktygen. Och så skulle jag kanske vara lite effektivare, men kanske inte tillräckligt för att det ska vara mätbart för någon annan. Den är svår. Nej, alltså. Exakt. Ja, det är det. Men man är ju konsultmässig eller vad man kallar det. Ja, men exakt. Exakt, det har man också en viss yrkesstolthet i. Så att... Ja. Nej, men det är väl, speciellt när man som jag som är lite nördig kring det där, och det är kul liksom att konfigurera sitt eget hur det fungerar. Ja, men det är som att tänka och säga till någon som använder Emacs och bara, nu ska jag använda min Emacs-config. Eller min Elisp liksom. Precis, det går ju inte. Nej. Är det några speciella grejer som du saknar när du sitter i VS Code, så här specifika, eller är det hela helhetskänslan? Det är väldigt bra VIM-emulering, men de har ju liksom inte allt. Och sen det jag tycker är skönt med VIM är att det är även så tangentbordsdrivet utan själva kodeditorn. Jag använder liksom ett nerd tree som är ett så här sidoträd där man kan se projektet. Mm. Och sen också TMUX då, alltså jag kör till terminalen. Och TMUX är som en terminalmultiplexer, så du kan ha tabbar och fönster. Så, och jag tycker det är väldigt skönt att allting är tangentbordsdrivet då. Och att du kan hoppa mellan terminalen och redigera texten väldigt, väldigt snabbt och enkelt. Du kan skriva skript till TMUX och sånt. När jag kommer dit på dagen så kör jag det och då ploppar den upp. Där kommer Webpack-servern, där kommer liksom transpileringen och där kommer den andra grejen. Puff, det är klart. Ligger allting där redo för dig liksom? Hela verktygslådan? Ja. Ja, så det är inte så här specifika funktioner som saknas i VS Code. Det är mer helhetseffektiviteten sådär. Ja, och det är mer ja, exakt. Jag har försökt bli bättre på... Jag använder VIM, jag är ganska dålig på att skriva. Jag är lite så här, som säger, skadad av de här alla first person shooters. Så min home room, det är WASD. Ja, det är klart. Nu ska man liksom... ställa om. Jag hade aldrig någon sån här till skolan när man fick skriva på tangentbord med en så här skydd ovanför. Utan att se fingrarna liksom. Nej, det har jag bara hört om också. Ja. Jag har ett gäng bokmärken liggande så här mitt i min väldigt korta bokmärkesrad som är till sådana här olika spel och testvarianter för att öva upp sin fingersättning ännu mer. För jag kan också känna att jag skulle ha lite nytta av att få ännu bättre fingersättning, för ibland kommer jag off sådär, lite oftare än jag borde tycker jag. Men, ja, får lägga in det i schemat också. Ja, men det är väl en sån här kul grej. Det är, alltså, i slutändan, att skriva kod handlar ju knappt om att skriva kod, eller vad man ska säga. Nej. Det handlar liksom inte om hur snabbt man gör. Men för mig handlar det mycket om att det kanske är ergonomiskt och bra för kroppen att inte använda mus och sådär. Det är kanske mer handlar om för mig. Ja, men verkligen. Inte verkligen. Att det går blixtsnabbt, kolla vad coolan är som använder det här verktyget eller det här. Det är snarare att det är bekvämt. Ja, men precis. Precis. Och det kan ju, jag tycker det kan finnas en liten så här aspekt av att ju bättre koll jag har på fingersättningen och ja, men tangentbordsinvägar och hela den grejen, så det blir ju lite mindre friktion mellan tanke och utförande också. Och jag tror inte att det jätteofta det spelar roll, men någon gång ibland är det ju så att jag håller på med någonting och sen så ja, men skriver fel eller använder någon ovan tangentbordsinväg, så jag trycker på fel grej och så händer någonting och då bryter det mitt flöde lite grann. Där kan jag tänka att det kanske finns en liten poäng också, men mest är det ju absolut ja, men ergonomi och känslan av att själv, ja men lite sådär koll på mina verktyg eller koll på hur jag jobbar. Ja. Jag menar, jag har ju tänkt på, eller just nu i alla fall, programmera hela livet. Och det är ju några verktyg som jag har liksom investerat lite tid i. Ja, visst. Och visst. Det är skönt om man kan få använda dem. Liksom. Det är bara det egentligen. Ja. Men ja, precis. Det kan jag göra på fritiden. Det är ganska kul också. Ja. Det är sånt jag kan snöja in på helt. Bara, nu ska jag bara hitta och konfigurera saker. Det är så roligt. Och den här pluginen och det där och det där. Det kan göra lite snabbare. Man kan skriva ett skript där. Man kan göra det. Precis. Ja, skripta mer. Det vill jag fortfarande göra. Det kommer mer och mer. Jag har liksom inte riktigt skripttänket inne. Jag har väl någon så här tanke. Förlåt, nu avbröt jag. Nej, kör. Jag har någon så här tanke om att liksom, ja men Bash liksom. Eller terminalen. Eller så här, alla använder det liksom. Om man har en Linux-server. Det kanske blir så här server-maintainer någon gång i framtiden. Det vore ju kul att kunna allt det här med AAC, SED och GRIP. Och liksom, just det. Ja, det finns, jag har inte lärt mig det, men jag har någon tanke om att liksom, ja, får ta liksom några kommandon i taget. Ja, jag tror, vad är det han nu heter? Destroy All Software. Han som har skrivit den här JavaScript, inte, vad heter den nu? Over the World, vad det nu heter. Ja, just det. Han har någon kurs också om liksom, så här, Linux as an ID. Liksom, att allt finns ju där för att göra saker. Precis. Det är bara att man ska hitta det. Ja. Och jag har dragit lite paralleller där kring liksom det här med
funktionell programmering och liksom Linux-tänket med att single responsibility och liksom att man ska kunna pussla ihop flera små saker för att göra någonting större. Ja, och det är väl lite samma sak där med att liksom kunna pipa och sånt. Mm. Ja, men det finns ju helt klart stora likheter. Om man kan få så väldigt mycket gjort bara av att ta de här rätt tre små bitar och pipa ihop dem, så har man löst ett problem som hade varit jättejobbigt att lösa på något annat sätt. Till exempel som Git. Git blir mycket kraftigare om du kan köra det i terminalen och typ kombinera det med grepp eller något sånt där. Liksom, ja, men visst. Saker. Visst. Och det är kanske det som är tanken. De här GUI:erna gör ju saker jättebra, men det är ju ändå en abstraktion över det som faktiskt finns i terminalen. Och ja, men exakt. Allt. Och det är bara om de abstraherar väldigt mycket som de kan tillföra något också. För att annars blir det ju ofta, tycker jag, att de... Ja, men de exponerar ju Git ganska mycket, men det finns alltid några saker som jag vill göra som jag inte kan i det här GUI:et. Ja, det är en svår balansgång där. Det stämmer. Och det har man ju många när de frågar liksom, jag lära mig Git, ska jag börja med liksom GUI eller terminalen? Ja. Jag tycker vi terminalen, tycker vi inte alla, men... Ja, men det håller jag nog med om. Om man verkligen ska lära sig det. Det är en sak om man har ett idé och sen så, ja men okej, jag ska bara pusha till versionskontroll. Då kanske du kan börja där. Men när du ska lära dig hur Git faktiskt funkar så skulle jag nog också rösta på terminalen. Ja. Speciellt som... Jag kan inte Git. Jag vet inte om någon kan Git. Nej, man lär sig nytt varje dag liksom, när man använder det så. Jag tycker det är roligt. Det är kul att lära sig saker. Ja, jag. Men det är det. Bara att... Det är också när man får en bättre känsla av att man har koll på läget också. När man börjar känna så här att, ja men Git. Ja okej, det här har jag inte gjort innan. Men jag är ganska säker på att det går att göra. Och jag kanske har en aning om vad jag ska börja leta efter. Och sen så kan man börja hitta saken också. Det är kul. Ja, många saker är bara en eller två googlingar liksom bort. Sen... Ja, men precis. Precis. Finns det något sådant uttryck att om någon har tänkt det, då har någon gjort det. Mm-hmm. Så att det jag tänker på nu, det har någon gjort liksom. Ja. Det är bara att googla eller söka vad man nu gör. Precis, och sen klistra ihop det till sin egen skapelse på det, ett eller annat sätt. Ja. Mm. Ja, vi börjar väl få lite slut på tid. Är det något vi borde slänga in så här sista minuten? Nej, det har vi fått. Det är jag. Precis. Jag tycker om och så här, så att det är... jätteroligt att vara här. Kom hit och prata med dig. Precis, det var jättekul att du var med också. Och om folk vill höra av sig till dig, vart ska de höra då? Förutom i Slack då givetvis, som man gärna får komma in i. Ja, absolut, kom in där och snacka, det är jätteroligt. Mm. Men jag heter väl Pixel Hero då. P1XELHER0 då. Som 1-0 istället för I och O. Yep. På de flesta ställen. Ja, Twitter, perfekt. GitHub och Slack och ja. Mm. Så det är bara... Ja, hör av sig. Om ni inte ser att prata så hör av sig. Precis, det är alltid trevligt. Vi hann inte prata om spel heller, det får vi göra en annan gång. Det är också viktigt. Nej, tycker jag. Ja, det är också viktigt, det är ju som den andra delen. Precis. Ja, ja men då så. Och inget tangentbord heller, det är också viktigt. Ja, nej, precis, det kanske, får vi också. Så. Kanske folk som är glada att vi... Ja, precis, vi kan certifiera avsnittet som tangentbordsfritt. För omväxlings skull. Ja. Ja, men tack så jättemycket. Ja, tack själv. Vi hörs. Let me put it this way, Mr. Raymer. The 9000 series is the most reliable computer ever made. No 9000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error.